Hej, jag heter Miguel Odner. Nu är det val. Vi tycker du ska rösta på Socialdemokraterna. Vi har framtidstro, en framtidsbild. Det här är en historisk, fantastisk Nordens Akropolis. Här vill vi naturligtvis tillsammans med de flesta partier utveckla Kungälv, besöksnäringen, bygga hamnar, se till så att det blir modernt och ja, puls, liv och rörelse. Men på lång sikt så ska vi inte ha vass och kossor och massa träd på andra sidan. Den här kommungränsen med älven, det är något onaturligt. Kungens stad är upptryckt längs bergsryggen. Hade inte kommungränsen funnits där, ja, då hade vi haft en taxa för busstrafiken och staden hade naturligtvis växt över älven. Får jag vara med och leda i framtiden så vill jag att staden ska gå över älven. Då måste man prata med Göteborgs Tjex, man måste hitta lösningar. Vi måste titta på hur vi kan tillgängliggöra. Helst vill jag ha bostäder här. Det finns en fantastisk möjlighet för oss. Tänk om vi hade en spårvagn som gick hela vägen från Kärra och hit. Tänk er vilken Kungälv.